Nu ska jag lägga kickar tänker jag. Jag har matat in den här och det är centrering fogen. Så för jag ska ha stora plattor. Stora plattor där och stora plattor där. Jag kapar en lite där för att där ska vara mer grejer. 10 kam och jag har gjort den med 8 kam här. Lägger dit den här. Så följer jag vägen här. Jag har gjort en linje. Satt ett streck här. Så jag vet att jag ska följa den hela vägen här. Jag har släppt lite där på dilationshuvudet så att den inte rör sig så mycket. Så jag får in sådana här klossar som du ska ha till kilar. Och nu sätter jag på varje hörn. Så. Vi kan faktiskt kolla om den är okej. Kan vi ta nästa runda. Trycker vi till den lite här. Vi får ner. Ser man att jag har tagit upp den här, så ser man att det är full täckning hela vägen upp, hela vägen. Det är jätteviktigt, annars får vi lite hum, kallas det då. Det är jätteviktigt. Lägger ner den igen. Vi har samma process. Som ni ser så sparar jag den här linjen, för den vill jag se hela tiden. Så ser jag inte den så har jag lite svårt att se vad jag ska lägga. Jag kan släppa lite någon millimeter här. Gör inte. Men det är viktigt också att jag kör samma linje. Så jag kör på så och jag kör på så. Så försöker jag hålla den linjen hela tiden. Fylla på. Där inte det är det. Så då. Jag vill gärna ha samma riktlinjer, annars går det på det hållet så vill jag ha den på det hållet också. Lägger ner den försiktigt. Nu vill jag irritera lite. Lägger linjen. Nu har jag kilarna här, så jag kan få rätt nivå på det hela. Så lyfter den sig lite. Och det fina procent. Det är lång tid, annars går det rätt så snabbt. Nu känner man här att den lyfter sig lite här. Det är helt fint. Kolla att den följer linjen där. Så.
Så har vi kommit lite här på väg. Vi bara fortsätter hela vägen. Var noga med att man följer linjen. Den utsträckning som har gjort. Stanskor så här. Fortsätter hela tiden. Du ser att jag kan släppa lite, lite där. Det gör ingenting som trycks ut. Det. Fast.
Ja. Linjen är rätt också igen. Då kan jag lite titta på det hållet också och då ser jag att de inte tandar. Det som är viktigt också, att man städar efter hand. Man tvättar rent den här plattan, så att det inte ser för jäkligt ut. Då kanske kunden vill komma och titta under tiden vi jobbar. Så försöker vi ta bort lite fixa. Man ser att det är någonting som fattas. Så är det bara att fortsätta hela tiden tills man är klar.